Tack så mycket för det. Nu ska vi titta på tidlösa klassiker för en smart garderob tillsammans med Sara. God morgon. God morgon. Herrmodet kommer om cirka 20 minuter, men damerna först. Precis. Nej, men det man vill slå ett slag för, det är ju att man har haft sån överfylld garderob. Och sen i slutändan har man ingenting att ta på sig. Så istället det handlar om att skala ner och satsa på en bra basgarderob. Sätt en bra grund som sätter DNA i din garderob. Så bra nyckelplagg och sen därefter kan man addera trendplaggen. Mm. Bra, ska vi börja med nyckelplagg på den här dockan? Ja, men precis. Jag tänkte jeans. Alltså, det går inte att göra några fel med det. Och med en vit krispig skjorta. Det är så tidlöst och snyggt och det funkar alltid. Och tillsammans med ett par loafers, svarta skinnloafers, blir det jätteelegant tycker jag. Och men då poppar det ändå till det. Precis. Det här, ja, liksom, då lyfter vi det från bara bas till någonting mer. Precis, det lilla extra ifall man vill fräscha upp den lite. Och sätta prickarna vid tycker jag. En liten sidescarf. Mm. Svårt att knyta den där tycker jag. Nej, men har du något tips där? Ja, men jag tycker man kan vira runt den några varv eller knyta den där bak. Så du kan ju vara kreativ med det. Variera lite. Ja, men precis. Mm. Eftersmak och tycka. Mm. Vi andas vår, det tycker, ja, jag är härligt. Och jag älskar ju ton i ton beige. Och trenchcoaten, det är ju verkligen en signaturplagg. Det är ett nyckelplagg som, ja, det funkar 3 årstider av 4 tycker jag. Och den beige nyansen, och köra den med ett par vita, härliga, raka kostymbyxor tillsammans med en beige kashmirtröja. Jag tycker det blir en sån fullträff. Mm. Tillsammans med ett par klassiska Converse. Blir det inte väldigt mycket tyg innanför byxlinningen? Nej, det är fint att vara lite, det ska vara lite böljande och härligt. Okay. Och trenchcoaten i sig tycker jag, alltså, det är ett av mina favoritplagg. Och du kan ha vad som helst under, det spelar ingen roll. Du kan ha ett mjukt sätt. Det blir så powerful. Det är verkligen supersnyggt tycker jag. Du, ton i ton beige, ja, då funkar mitt ansikte, mitt hår. Det är liksom en form av beige massa. Ja, men jag tycker, ja, det skulle funka det. Ja. Absolut. Bra, vad skönt att jag mådde riktigt någonstans. Jag går vidare. Här är lite mer propert. Ja, men precis. Jag tänkte slipklänningen. Det är ju en nattlinneinspirerad klänning så att, som ser ut så här. Och jag tycker att den har många valmöjligheter med stylingen. Du kan bära den med en stickad tröja över, köra en lager på lager. Här har jag kombinerat den med en statement blazer som jag tycker man ska ha i sin garderob, för det funkar alla säsonger. Statement blazer? Ja, men det känns lite en riktig power blazer. Okej, okay, den vill någonting, den säger någonting. Ja, den säger någonting. Till skillnad från en, så här, en vanlig svart kavaj, eller? Svart kavaj tycker jag absolut det funkar. Det är också en statement. Ja. Hon är ju klassisk, men, det är ju skitsnygg. Men till exempel att man kör lite mer att den är inte så smal i siluetten, att den får gärna ta över lite, vara lite kraftfull tycker jag. Lite som liksom en amerikansk 80-tals power suit. Det är det vi är ute efter. Exakt. Okay, bra. Exakt. Och piffa upp den med en guldkedja och självklart med ett par jättesnygga stövlar. Skinnstövlarna funkar alltid. Och du kan piffa upp den, du kan ha den till jeansen. Att ha jeansen instoppad i skinnstövlarna också. Så jag tycker det blir en snyggt flow. Helt klart, det gäller alla dockorna. Då snackar vi verkligen klassiker som funkar över tid. Precis. Men om man vill dra in några sådär trendplagg som visar att vi är medvetna om våren 2021. Precis. Vad tar vi då? Då tycker jag definitivt kragskjortan. Alltså den stora kragen, den har ju varit med sedan hösten. Men den funkar även denna säsong. Och den går jättefint att komplettera till alla de här luxen. Det är det som är tanken, att de här nyckelplaggen ska kunna, att man ska kunna applicera trendplaggen jättefint till de här plaggen. Mm. Så den här tillsammans med jeansen funkar toppen. Den här kan du ha under kavajen och se till att kragen kommer ut. Det blir jättefint detalj tycker jag. Mm. Så att den får gärna ha lite små detaljer som gör det lite mer intressant. Mm. Och sen så har vi, pasteller är ju alltid härligt. Och den stickade västen hänger också med nu till våren. Och särskilt pistagegröna färgen. Älskar pistagegrönt. Och den nyansen gifter sig så fint tillsammans med det beige till exempel. Mm. Och det funkar att ha över skjortan eller att köra här. Så det, snyggt! Ja. Verkligen. Inköpslistan finns ju på tv4.se/nyhetsmorgon. Vi säger tack till dig Sara, tack, men fortsätter med modet med Gorjan om en liten stund.